Hej och välkomna till min kanal, det är jag som är Tobelito och det här är Celeste. Ett spel gjort i pixelart och man spelar en karaktär som heter Madeleine och som ska bestiga ett berg. Nu kör vi! Begin. Yes. Okej. En stuga. Mer vet jag inte. Det är så stigt, Madeleine. Just breathed. Okej. Okay. Stäng av radion. Why are you so nervous? Vart är hon på väg? Här är då Madeleine. Hon hoppar och skuttar. Det är min bil. Hoppla hopp. Oh, det var nära. Bra start. Okej. Okay. Man kan studsa på väggarna. Bra veta. Climb. Hålla sätta. Check. Ah, okej. Okay. Okej. Jag är med. Okej, så hoppar jag och sen håller Z och så klättrar jag upp. Inga konstigheter. Har ni Z, klättrar upp. Ett hus. Gud vad det snör. Excuse me, ma'am. The sun is from the bus. This is the mountain trail. En bro. Jag ska krossa en bro och jag ska krossa. Sen går han bara till. Jag är nästa dog. Jaha, det är sätt att... Ja, vad ska jag göra? Ska vi slå av? Jag antar utmaningen. Ooh, fight. Nu blir det fight. Oh shit. Jaså då? Jag är alltid redo. Jag har varit scout. Hon bara skrattar. Oh shit. Uh-oh, jag dog. Okej, okay. Så C hoppar man, Z så håller man fast, X så gör man någon super grej. Helt enkelt. Och det där var väl tutorialen då antar jag. Och bana 1. Och hopp, sätta. Wow. Oh shit, okej. Okay. Jag har varit impad av mig själv att jag lyckades. Okej, okay. Jordgubbe. Ah. Tackar. Aj. Lite coolare att gå upp så här. Okej. Okay. Så kan man göra. För fasiken. Men varför håller jag inte i för? Mm.
God damn it. Hänga bara i händerna här. Tog han. Men herre Jesus, ska man inte säga, utan det är... Ja, seriöst. Herregud. Okej, jag har lite problem med knappar än så länge. Det kanske ni har märkt. Nej! Men du, tjenare, är du helt... Okej. Varför trycker jag på fel knappar? Jävlar, vad fort det gick då. Ja, precis. Man får ju säga till liksom. Det är inte jag med på. Herregud. Okej. Nej. De här kommer ju ramla. Ha. Så lätt ska du inte. Så kan man göra. Okej. Hoppar jag neråt då? Kan jag inte göra det? Yay! Ah, okej. Okay. Nu är man. Där ja. Satt den. Vad ska vi upp här och göra? Här då. Skulle jag väl gå rakt fram? Kanske mitt enda alternativ. Sida faktiskt. Vill jag ha den här? Hur tusan ska jag ta den då? Jag tror jag skippar den faktiskt. Wow. Okej, 1, 2 och 3. Nu går det bra det här, ja.
Men kom igen, hur? Jaha. Shit, jag är in på de här skärterna. Hur bra kan man vara liksom? Shit. Det var inte ens med på. Eller jag menar, det var jag med på. Vad kan jag göra här då? Hallå? Okej. Den då. Så ska man inte göra. Så ska man göra. Som sagt, om ni vill att jag ska köra mer av det här spelet och lägga upp videos på kanalen, så lämna en tumme upp och lämna jättegärna en kommentar vad ni tycker om spelet. God damn it. Hur skickligt var inte det där? Men hur ska jag hinna hoppa? Så kan jag. Men jag är... Men snälla någon. Hjälp! Igen. Precis. Hoppa framåt. Hur lätt som helst. Och inte göra sådär. Kanske kan jag göra sådär. Vad nu det betyder. Men. Okej, kan tanken. Vi gör sådär. Tanken var god. Och sen ska vi ta fast den här då. Jaha, tjena. Omöjligt komma tillbaka där igen. Bra. Starkt jobbat. Det där var inte snällt.
Oh, herregud. Yes! Jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat. Gillar ni klippet och vill att jag fortsätter spela det här på min kanal, så lämna en tumme upp och jättegärna en kommentar om vad ni tyckte om spelet. Glöm inte att prenumerera på kanalen och kryssa i den där lilla ringklockan så ni får en påminnelse när jag lägger upp nya klipp. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Tills dess, var det superbra. Ha det gött. Tja!